Hej och välkomna till Kläppen, och närmare bestämt mitt i pisten 605A, en del av ett parhus på 82 kvadratmeter. Nu ska ni få hänga med runt här på visning. Här i Kläppen på pistvägen 605A så säljer vi den här delen av parhuset. Och precis bakom huset så ligger längdskidspåren. Och där kan man också glida hela vägen ner till Tranantorget. Och när man sen kommer tillbaka efter en härlig dag i backen, då kommer man bara från ovansidan ner här också. Så då är det bara att parkera skidorna precis utanför dörren. Om vi istället vänder oss åt det här hållet så är toppstugan precis bortom den här lilla skogsdungen. Det är också väldigt nära. Och det är en jättefin utsikt här borta också. Här ser ni att det är en väldigt rymlig parkering. Får plats med många bilar här. Om man är ett stort sällskap som reser tillsammans. Eller om man kanske har med sig släpvagn med skoter. För det är också enkelt att åka till och från det här huset med skoter om man så skulle vilja. Vi går in. Välkommen in i hallen. Här finns det gott om plats för att hänga av sig både hjälmar och skidkläder och pjäxor. Det är bröstpanel på väggarna och målad väv ovanför i en varm röd dalafärg. På golvet är det klinker med värmegolv, och där borta skymtar vi storstugan som vi alldeles strax ska titta på. På det här våningsplanet har vi också 2 sovrum och 2 badrum. Men vi tar oss först bort till storstugan. Här är det också bröstpanel på väggarna, målad väv ovanför i en ljus färg. Vi har ett laminatgolv här, och där borta skymtar vi utgången till altanen. Här ser vi köksdelen som har luckor i björkfärgad trä. Och det finns ju diskmaskin, ugn, spis, mikro, kyl och frys. Som ni ser så är vi uppe på höjden här i Kläppen. Man har en härlig vy utöver fjällen här. Här finns det gott om plats för att umgås. Och vi har den här härliga soffhörnan och en braskamin som man kan tända när man kommer hem från backen eller så. Det är väldigt högt i tak här och en härlig rymd som ni ser. Det är panel i taket också, och här uppe skymtar loftet dit vi ska ta oss lite senare. Nu ska vi ta oss från storstugan bort till sovrummen. Och vi ska kika först på det här större sovrummet som ett master bedroom. Och här har vi plats för dubbelsäng som ni ser. 2 garderober. Här inne är det målad väv på väggarna, och det är likadant laminatgolv som det är i storstugan. Det är också träpanel i taket. Här finns också en extra säng som man kan fälla ut om man vill. Man behöver extra sovplatser. Okej, då tar vi oss från master bedroom
in till det andra sovrummet på den här våningen. Som ni ser här så är det en våningssäng med en överslaf och en bredare nedersäng. Här är det också laminatgolv och det är vitmålade väggar och träpanel i taket. Här utanför skymtar man också längdspåren som man kan hoppa på precis från stugan. Ja, nu ska vi titta på badrummen. Här har vi det första badrummet som har bastu också. Och här finns det också en dusch med glasväggar, WC, en handfatskommod. Här har vi bastun som har en generös lav. Vi har ju även ett till badrum på det här våningsplanet och det har också dusch och det har även ett bubbelbadkar, WC och handfat. Här finns det också fönster som man kan öppna och ett torkskåp. Då är det dags att ta oss upp till loftet. Här uppe från loftet så ser ni den härliga rymden. Vi har också fönster här uppe i taket som släpper in massor av ljus. Här uppe på loftet så finns det 2 sovrum. Först har vi här, det finns plats för dubbelsäng. Och som ni ser är det likadant golv som nere. Och likadant träpanel i taket och på väggen där. Då tar vi oss in till det andra sovrummet här uppe. Och det är möblerat idag med 2 stycken enkelsängar. Och här finns det också fönster ut mot längdspåret. När man kommer ut från huset så ser man den här härliga altanen som då är i västläge med jättefin sol när den är framme. Här har vi även den här uteplatsen där man kan sitta och njuta. Här bakom precis så går ju skidspåren och här kan man då dels åka längd. Men man kan annars också bara glida ner här precis utanför dörren hela vägen ner till Tranantorget och de olika liftarna. När man sen kommer tillbaka så kommer man från ovansidan istället och glider ner här och bara parkerar skidorna precis utanför dörren. Ja, den här altanen också, den löper ju runt hela huset
Och på den här sidan så har vi spabadet som man kan bada i efter ett dag i backen eller i längdspåret. Eller på skoten kanske. Går vi runt här då, finns det ett skidförråd som är privat för ägarna, som är låst. Och sen finns det även ett till skidförråd här som också är för gäster. Så där, nu har vi tittat på Mitt i pisten 605A i Kläppen. Och som ni vet så finns det mer information på vår hemsida. Hej då!